Det har blivit dags för ett alldeles färskt inslag på den här galan. Sveriges arkitekter ska dela ut ett hedersmedlemskap. Och då slutar vi med den personen som vi började den här dagen med. Det känns ju lämpligt. Välkommen in, Tatjana Joksimovic, förbundsordförande Sveriges arkitekter. Hej Tatjana. Tjej igen. Ja. Alltså det här med hedersmedlem, vad innebär det egentligen? Det är en mycket speciell utmärkelse som beslutas av Sveriges arkitekters styrelse enligt stadgan sedan förbundet bildades 2002. Men vi offentliggör det och gör det här för första gången i år, idag, här på galan. Praxis har varit tidigare i våra stiftarorganisationer, SAR, SIR och LAR, att hedersmedlemmar har gjort något som gett avtryck för arkitekter och arkitekturen. Alltså för förbundet och utanför medlemskretsen eller internationellt. Hedersmedlem får en silvernål. Vi kan ju se hur den ser ut. Och med ingraverat namn på kanten. Bengt Lindros, som också var hedersmedlem själv, har designat nålen och den liknar Kasper Salin-plakett i miniformat. Utöver detta så behöver inte hedersmedlem betala längre medlemsavgift. Så det är väldigt praktiskt. Det är en fördel. Ja, vi har som sagt inte delat något hedersmedlemskap sedan förbundet bildades 2002, men vi i styrelsen var eniga om att detta är en väldigt fin tradition som vi vill värna och fortsätta med. Och den har som sagt funnits i våra syftarorganisationer, SAR, SIR och LAR. Och vi nu återupptar det idag. Jag vill nämna också några av våra hedersmedlemmar idag. De är 20-tal så jag vill inte läsa alla. Men många av dem finns i historieböcker. Jag vill nämna till exempel Nils Arbom, Hakon Alberg, Erik Asmussen, Ralf Erskine, Per Friberg, Leonie Geisendorf, Lennart Holm, Sigurd Leverens, Bengt Lindros, Karl Nyrén med flera. Ja, då vill vi naturligtvis veta vem som är nästa i denna eminenta krets. Årets hedersmedlem är Tage Hertzell. Kom in på mattan. Jag gratulerar också. Grattis. Här är nålen. Silvernålen. Jag vill också läsa styrelsens motivering. Tage Hertzells arkitektur låter betraktaren och användaren upptäcka nya saker. Ingenstans syns detta tydligare än i kvarteret Garnisonen. Den svenska strukturalismens storverk som vecklar ut sig i rum bortom rum oändligt. Upprepningen, modulerna befriar den inre arkitekturen. Lekfullheten inskriven i ordning. Hertzells noggranna omsorg om arkitekturens möjligheter såväl i de stora strukturerna som i materialens verkan hör till den svenska efterkrigsarkitekturens finaste arv. I Hertzells arkitektur och verk syns också en upptäckarglädje inför arkitekturens material, väl synlig i boken Betongens yta. En äreräddning från 1985 av ett då missförstått material. I en tid som vår, som sätter hållbarheten högt, finns mycket att lära av Hertzells nitiska närvaro i varje del av det han ritade. Grattis. Här finns det inramat också. Varsågod.
Vad betyder det här hedersmedlemskapet då, bortsett från att du slipper betala medlemsavgiften förstås? Ja, det betyder en hel del egentligen, för att visserligen har jag varit lite känd, men nu kommer flera känna igen mig och det blir ett visst problem. Därför att jag har väldigt svårt att komma ihåg namn. Och nu blir det ännu svårare och flera namn som man ska känna igen. Jag har kommit på ett sätt att klara det där. När jag ser en människa som kommer fram emot och han ser så glad ut när han ser mig, men jag blir så ledsen för jag inte kommer ihåg vad han heter. Då skulle jag ha en slips här där det står: säg vad du heter. Jag ska se till att det blir ett behov som tillfredsställs av dem som inte kommer ihåg namn. Det är ett bra tips. Så kommer ni ihåg allihop och presentera er ordentligt för Tage sen under kvällen. Jag har förstått att du har förberett ett tal. Ja, det här måste man ju tacka för. Det tycker jag. Ska jag göra det? Ja, jättegärna. Vill du att jag ska hålla den så länge? Du får gärna gå fram till pulpeten. Jag har till och med skrivit ett tal. Mm. Det är bra att vara förberedd. Tydligt det blivit för mig vad ordet otroligt betyder. Stora kontraster i allt det som hänt och som jag upplevt idag. Jämför att springa som barn ibland buskar av ene i norraste Sörmland och föräldrarnas värv efterlikna. I bergskreva, ladegård bygga med kottar från gran som blir djur, som ger mjölk för att stärka min kropp. Leken blandas med maning från mor. Alltid göra sitt bästa, men aldrig göra mer än man kan. Ett råd man bör komma ihåg. Det har följt mig i hela mitt liv, med tillfälligheter tagna tillvara. Jag minns en detalj från min mor, en maning från min mor att, förlåt mig. Jag minns en detalj i mitt tidiga liv när mormor min sökte kontakt. Ropet bars över landskapets kullar. Dage, det kändes som smekning mot kind. Men om hon ropar Dage, då gällde det att snabbt springa hem. Därför namnen på barn, det bör vara tvåstaviga för tydlighets skull. Men nu till det mer seriösa. Ett tack som är varmt jag vill framföra till dem som har funnit tillräcklig merit i min sparsamma rad av objekt. Att mitt medlemskap hedras i vårt förbund. Det har givetvis glatt mig med naturlig förundran. Vad skälet har varit, där har jag just hört. Minuter för få för att berätta vad framtid i sköte ska bära från 92 i förrgår fram till det 100. Min avsikt just nu är att göra försök att hållbarhet förklara. Som det sägs, hållbarhet kan alltid innebära. En översättning av engelska ordet sustainable ger en bra förklaring. Ett annat försök är att se ordet i cirkelkontakt. Noterat ordet programkrav i fyrkantig ring av ord är mer intressant, och dessutom kan program en idé innesluta. Och idén ska vara hållbar, och där är vi åter till hållbarheten.
gå in var som helst i den ringen av ord och du ordet förstår. Bäst att klartext tala vad innehållet är, och detta är ord som program. Jag önskar att alla med kraft protesterar, kolon. Estetiken glöms bort i hållbarhetsjakt. Ifall det är fråga om ordet hållbara som är tidsrelaterad. Här några exempel. Besinna problemet med sprickor i golv. Ställ krav på både färg och kulör. Beständighet viktig för yta som blottas. Utfällning av kalk, den får inte förglömmas. Studera nedsmutsning från luften omkring. Kontrollera att fukt ej förstör. Allt detta är fråga om hållbarhet estetisk. Det som görs ska med hållbarhet göras. Att jämföra det med det sagda idag när ord svävat fritt har varit ibland lite svårt att betydelsen förstå. Jag nu vill mera avslöja om handboken min, om material som är möjlig att forma och slipa. En handbok i form digital som kan delas i mötet med flera som projar. Leverantören ska vara beredd att ge mera besked i sin annons digital. Vad som finns i fråga om nytt material. Det som är dolda i bokhyllans pärmar. Och detta för hela vår nord digitalt av gränser ej lider. Detta jag vill informera någonstans i något blad accepterande torrhet i språk. Men det måste på något sätt finansieras eftersom jobbet är stort men pengarna innan pengarna kommer tillbaka. Till slut i livets spurt. Jag vill mitt bästa göra av det jag inte hunnit med. Än mera finns som väntar, men tiden, den är begränsad. Tack.